sista året på Sundsta som ska rappa, sjunga, spela gitarr för oss allihop. Och tyvärr så är det det sista år på UKM. Varför? Jag skulle komma till det. Och det är för att hon nästa år, efter att hon har tagit studenten, kommer att flytta till England för att vara där som APA är. Så nu välkomnar vi Angelica! Fasaden, ungarna kör fullt ut, de trampar på pedalen, det går vroom vroom, ännu en begraven slummen, den är sjuk som mig, med galen är ju vakna, varning, upplopp i staden, folk kokar över, tänder en riksdagen, och massa vapen snurrar runt bland barnen, och droger av våld har blivit del av vardagen här. Jag kan inte sova någon mer, allting går upp och min solen går ner. Jag kan inte sova någon mer.